Hei og velkommen tilbake. Det her er Nick Agrian. Vi ska gå igenom procentenheter. Och det är många som blir förvirrade på procentenheter. Jag skriver här definitionen. Procentenheter är skillnaden mellan två procenter. Så om du ser 2%, tar du skillnaden mellan dem, då är du rätt redan, vet du redan vad det är procenten heter. Okej, vi ska titta ett exempel. Till exempel, Nicks lön. Så jag har lön. Nicks lön på, vi säger 1,3 miljoner. Eller mer kanske. 1.300.000 så kronor med ränta räntesatsen på 1,90 men den ska höjas till 2,10%. Okej. Och frågan är hur många procent enheter har den höjs? Och en till fråga, hur många procent är höjningen? Okej, så. Jag har inget lån så där mycket. Jag har gjort bara så. Okej. 1,3 eller jag kanske kommer få, men inte just nu. Jag har räntan på 1,9, men det ska höjas till 2,10. Det här är jätteviktigt för de som har sådana här stora lån. Därför att de kan se hur mycket ändras deras ekonomi när den höjs. När den sänks, det är inga problem. Men när den höjs, hur påverkar deras ekonomi? Så ska vi titta hur det är. Till exempel, om vi svarar på den här första frågan, hur många procentenheter har den höjs? Så om vi tittar på definitionen för procentenheter, då tar vi bara skillnaden mellan dem. Så har vi 2,10% minus 1,90. Då har vi lika med 0,30. Är det va? Ja, 0,30. Nej, 0,2. 0,20 procentenheter är höjningen. Så skriver man, om man räknar bara skillnaden mellan dessa, så skriver man inte procentnummer, man skriver procentenheter. Därför nästa är ju hur många procent är höjningen. Så vi skulle kunna räkna så här, att hur många procent är höjningen. Det finns två sätt att räkna den. Det första sättet är att du ska ta hur mycket ränta du har när det bara 1,90. Så 1,3 miljoner multiplicerar med 1,90. Eller över 100 då, menade jag. Så har du två nollor där. Och sen också när det är 2,10. Så du har nollor där också. Så ska vi titta på det. Har vi. Jag säger bara. Du får hänga med om du vill. 13 000. Ja, 13 000. 1,3.
13,000 multiplicerar med 1,90. Så det är ju 247,000 per år. Okay. Men om jag skulle ha den 2,10, 273, ser du? 1,000. Jättestor skillnad. Så om jag skulle räkna hur många procent är det, så tar jag skillnaden mellan dessa, 273 minus 247,000. Tvåhundrasjuttiotretusen minus 247,000. Så är det 2600 skillnaden. Så 2600 dividerar med det gamla, så är vi 247,000. Det är två nollor där. Så är vi 26 dividerar med 2470. Så har den, har jag räknat fel nu, 101,3. Multiplicerar med 0,019. 24,700. Okej, okay. Då är det en nolla för mycket. En nolla för mycket där. Det är en nolla för mycket där också. Det är därför jag tänker att det blir fel nu. Och sen, det blir serven 0,021. Ja, 27,300. Okej, okay. Så om det är ju för mycket nu. Där. Då har vi 24,700. Så 26 dividerar med 247. Så fick jag 0,15, alltså 10,5% ökningen. Det är inte 0,2. Det är bara 0,2 procentenheter ökningen. Men den har 10,5%. Hur räknar man utan att gå igenom den här jätteböket grejer här? Det kan du göra så här. Du tar skillnaden, alltså procentenheter, 0,20. Dividerar med det gamla, 1,90. Det är mycket, mycket enklare. Så 0,2 dividerar med 1,90. Så får du också samma sak. 0,105 eller 10,5% ökningen. Så min poäng här är att procentenheter är, skriver du när du tar skillnaden mellan de två procenterna. Och räknar du som vanligt, tar du skillnaden mellan de procenterna, dividerar med det gamla procent, då hittar du hur många procent har den ökat. Oftast är det mycket, mycket mer än den som du har tänkt. Så, om du känner dig redo, det finns ett exempel i sidan 125. Jag skulle vilja att du ska titta på den också innan du gör dessa exempel. Sidan 124 till 126, och det ska göra 5086 till 5092. Är det sant? Ja, 5092. Och då ses vi till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.